Kära läsare, det är ju en ära att ha fått läsa Magnus Westerbros bok Tyrannens tid. Det är en stark läsupplevelse och en skoningslös historielektion. Genom vittnesmål, hämtade från brev och dagböcker, skänker författaren liv åt berättelsen om den svenska stormaktstidens slutstation. Historien levandegörs utan förstärkande adjektiv. Som läsare känner jag den vanliga människans utsatthet, ställd inför maktens nyckfullhet och krigets helvete. För krig är ett helvete. Krigen idag utkämpas delvis med andra medel, men vissa saker är oföränderliga genom tiden. Ovissheten, skräcken, förlusterna. Magnus Westerbro berättar vad som händer när en makthavare beter sig som om denna är osårbar, ofelbar och framförallt inte har någon att ställa sig svars för. Men boken lyfter också framförallt fram konsekvenserna för den vanliga människan. Och det är bland annat den bilden, den skildringen som stannar kvar hos mig. Boken blir också väldigt personlig för mig som tidigare chef för Livgardet. Slagen som Magnus Westerbro skriver om är fortfarande inpräntade i guld som segernamn på Livgardets fana. Och förutom den vanliga människan kan jag relatera till officerarna och till soldaternas umbärande. Trots förörande konsekvenser under tyrannens tid är Livgardet och jag som ställföreträdande arméchef stolta över det arv som vi i vissa delar fortfarande förvaltar, minns och högtidlighåller. Du måste kunna din historia för att veta vart du ska ta vägen. Magnus, tack för en fantastisk historielektion och bok.